jag bär stockar, för jag är stark som en karl. Som en karl ska vara. Yes, queen! Idag är det Sons of the Forest. Och det är ju ett väldigt, väldigt roligt spel. Ska jag sätta stocken här någonstans? Ja, långt ut, för annars tror jag vi åker igenom våra torn där. Ja, det gick inte att sätta. Jo, där gick det att sätta, visst det. Där kan jag sätta. Funkar det? Vi ska se. Och... yes! Nice! Idag ska vi ta oss vidare in i skogen här. Mot Sherwoodskogen. Kör mot skogen! Kör mot skogen! Vi ska sätta liner ända till en sån här bunker där vi kan fylla på med grejer varje gång vi startar spelet. Ja, så vi kan ta oss dit jätteenkelt. Ja, så slipper man dels då titta på kartan, men man kan också bara glida liksom, bara skita i allting. Ja, jätteskönt ju. Ja, är det att följa den här vägen eller hur ser det ut? Nja. Jag följer dig, för jag har ju stocken på mig. Ja, du ser inte, nej. Nej, jag kanske behöver... jag kanske inte behöver ha stocken. Alltså, vi kan ju sätta i träd, men... ja, det är det jag tänker också. Men det är ju... upp på kallen, på kullen där, rakt fram. På kullen vill jag ha en, jajamän. Där uppe någonstans, för annars om vi slår i fötterna. Ja. Upplyggen. Men sätt den i något träd här. Eller ska sätta längst på ett träd, den här? Ja, kan du... ja, längre upp tror jag går. Längre upp? Ja. Här. Ja, typ. Ja, där någonstans. Sätter en stock här, får vi se då. Och nu ska vi se. Går den igenom något träd, då får vi hugga ner träden. Ja, precis. Du får provåka. Ja, nej, jag springer längst den här och tittar. Ja, men jag tror att det här trädet är ganska kört. Så den kapar vi sönder. Whee! Här bryr jag mig inte. Ja, det gick i alla fall. Ja. Nice. Ja, men då kom du ända ner där, ja. Ja, hela vägen. Gud, vad gött. Nu har vi tre stycken kvar. Yes. Sen när vi kommer till grottan får vi printa nya där. Absolut, så är det ju. Ska vi se vart det är då. Det är inte så långt kvar. Vi ska hitåt. Ja, vi har kommit ganska långt faktiskt. Ja. Sätt den ganska högt upp, ja. Fast man måste inte så högt som man inte kan hoppa upp till den i och för sig. Nej, precis. Det är när det blir så här kullar som man måste över då. Här är lådor. Oh, ska vi se då. Det vi vill ha är solpaneler och glödlampor. Ja, det vill vi ha. Det är så, det var, hur fick den plats där? Ja, det vet man inte riktigt. Sjukt. Vad sjukt. Ba-ba-bu. Ba-ba-bu. Lät det så. Ba-ba-bu. Ja. Ba-ba-bu. Ba-ba-bu. Den här blir inget bra, för att vi har gått över som en kulle, så att den går ner i marken här nu. Det är inte trevligt. Nej. Det är ganska otrevligt till och med. Ja, skvin. Vi kanske får sätta den typ... fan, får inte sätta den någonstans. Jag besöker. Vore det inte rätt coolt att ha en träkoja man kunde typ klättra upp i och... det där blir bra. Jo. Jag åker ner och tittar. Nå, det funkar här. Jättebra. Jo, man hade ju kunnat haft de här så att de bara går emellan träkojer och inte ens, så man aldrig är på marken. Nej, precis, så slipper man ju krångla med det. Så bara klättrar man upp i träkojerna hela tiden. Ja, exakt. Men det är mycket rep som går åt till det. Är det ju. Ja. Inte ett rep på träkoja. Fast man kan ta bort repet igen sen när den är färdig. Ja, okej. Okej då! Ja! Fan, är det här sista nu, tror jag? Jag tror att du sätter den här och sen en till den där. För du har två kvar, va? Ja, det är det jag inte vet. Nej, vi kikar. Sätt den här så får vi se. Ja, siktet. Fan. Jag kan inte skjuta där. Är det för långt bort eller? Sätt den i trädet som är bakom dig då. Det här trädet här. Ett bra träd. Ett bra träd. Ja, det är en spindel i spindelnätet. Jag tror det är ett jättebra träd. Det var inget bra träd. Jag fick inte skjuta på den heller. Jag tror Lina går igenom så här 400 träd ungefär. Ja, okej. Okay. Om du sätter ut och tittar så kan jag kapa ner träden som är i vägen. Så kan du säga vilka jag ska kapa. Alltså, det är vråltajt bort där. Ja. Det finns inte en jäkla glugg. Men typ det här. Vi börjar med det här trädet.
Det kommer bli bra. Ah! Gick? Ja, jag sköt på lite alla möjligheter att helvete. Det helvete! Då ska vi testa den här. Testa åka. Se om vi kan åka hela vägen. Annars måste vi kapa jävla träd, jävlar. Oh, jävla. Zoom! Och det var nära där. Ja, man slår ju axlarna. Ja, det gjorde man. Jo, fan. Fan vad snyggt! Jag har en kvar. Ja! Det borde räcka hela vägen. Det gör det absolut. Guaranteed. Vi var väl typ framme. Ja, precis. Det är nästan bara här. Så vi skulle kunna sätta någon typ av lampa på den här också. Så man ser vilka det är i. Ja, vi kan sätta vanliga sådana här väggfacklor på dem. Men vi är väl ganska lata så att vi vill ha en till lina då. Direkt in i gången typ. Ja, hit. Här var det. Ja. Där vill man ju ha. Så man kommer in. Man ramlar ner liksom precis framför här vill man göra. Ja. Ska jag fixa en stock bredvid? Du kan få fixa bort det här trädet. Det kan jag göra. För det var i vägen tror jag. Vilket sa du? Häråt. Höger. Där. Höger. Där. Den. Ja. Den tror jag var i vägen. Hej då trädet! Och eventuellt nästa också. Ja, du får nog ta nästa med tror jag. Yes, jag är fix. Jag har en motorsåg, ser du. Ja, det är bra. Ja. Oj, oj, oj. Tänker att man tar stockar. Nu är det jättemörkt här, men jag tänker att man tar stockar här. Och så sätter man upp det. Nej, du har satt i trädet redan, ja. Okej, det var inget. Ja. Jag körde på stubben här. Ja. Nu vart det väldigt mörkt. Ja, det är skitmörkt. Jag går ner här för att se om vi kan sova här nere kanske. Det kan vi. Ja. I en skön säng. Kan vi mysa skavfötters. Luftmadrass eller tält eller vad det är här inne. Jaha, det är så det är. Okej. Ja. Inget trevligt inte. Här ska vi printa. Inte pilar utan vi ska ta enterhake. Ska vi printa. Fast det finns ingen sån där. Får man lägga... Åh, jävlar vad stora paneler det är alltså. Ja, de är ganska stora. Ja. Och glödlampor! Är det smartlampor eller? Va? Nej, tyvärr inte. Åh. De är jätteosmarta. Det är någon sån här Google Home-lampor. Aha. Det vill man ha. Ja, ja, det fick vi inte tyvärr. Nej. Kablar, hur mycket kablar har du? För det är viktigt. Cables. Wire. Tråd har jag 47. Ja, då så. För det går åt en del sånt när man ska... För man måste dra elen själv. I believe so, yes. Kan jag äta den här utan att hålla på och välta alla jävla lådor, eller? Kastar du världen överallt? Ja. Jävla skitspel. Hatar. Så printa krokar. Ja. Så, nu kan du printa krokar. Nu ser man väl hur många man har här, va? Hur många crooks? Ja, upp till höger. Up in the Hager. Yes! Yeah. Men ett står det bara. Jag har ju fan printat asmånga. På zipline rope. Ja, det är de... Jämte pressändningen där. Ja, precis. Jag hade bara en. Men vad fan är... Har du vad printat de här som står nu? Ja. Märkligt, hör du? Nu ska vi se. Jag hade två, nu tog jag upp två och jag har... Två. Ja, då funkar det inte för mig bara. Eller så var det att jag inte tänkte på att jag gjorde det. Nej, det funkar inte för mig heller. Jag hade två, jag tog upp två och jag har fortfarande två. Ja. Då behöver vi inte printa mer då. Nej, vi behöver inte det. Men då har vi i alla fall en lina. Nej, vi sov inte. Nej, det gjorde vi inte. Vi har i alla fall en lina som går dit då. Jo, fylla på lite... Ja, då kan vi åka och fylla på solpaneler och glödlampor. Ja, precis. Varje jävla dag. Ja, varenda dag. Jag vill ha lite ammo. Finns det här? Nej, jag tror inte det. Kanske inte finns någonting här nere. Har vi keycardet? Ja, vi har alla keycards. Ja, just det. För då kan vi gå in. Ja, då kan vi gå in där. Det kanske finns något något ammo där inne. Eller solpaneler eller någonting. Ja, precis. För att här inne har vi varit ganska nyligen och det var mest bara en massa dricka och choklad. Choklad. Och här inne du fick ett recept. Ja, det var det nog. Ett hemligt recept. Jaha, energimix. Tyg collected. Energimix är trevligt. Ja, det är det. Men det här är ingen sån här superlootgrotta, men det var ju nära i alla fall. Ja,
det är ju enda man behöver är ju den man printar där inne. Och vi kan fixa solpaneler typ varje gång vi startar om också. Mm, det är jäkligt trevligt. Men vad har man dem till? Man laddar batteri eller? Nej, du har dem till att driva lamporna. Ja, okej. Okay, så då kan vi sätta en sån på vårt slott. Ja. Och så koppla kablar till lamporna. Ja. Det är ju fan asbra, okej. Okay. Då går vi och gör det tycker jag. Ja, fasen. Det ska komma en batteriladdare och jag antar ju att den kommer att gå på solpanelerna den också. Kan jag inte bära mer pyjamas? Ja, så kan du inte. Nej, jag har för många pyjamas på mig. Så jag blir för tjock då. Bara bära en pyjamas. Ja. Ska vi gå ut? Ja, vi gittar. Fan vad klopp det var här. Ja, så inåt fan. Helvete. Så många var det. Ja, det är skitbra. För då kan vi sätta facklor på träden på vägen tillbaka nu. Yes. De yes. Way up, nej. Yes, en slay. En slay? Mm. Slay, en yes. Okej. Okay. Mm. Jag kan ju ungdomslingo. Ah! Släng. Lät... Ja, kasta dricka. Jag måste dricka på plats. Det lät väldigt ungdomligt. Ja, jo men det... I know it! Slay och yes. Mm. Ja, det ska jag lära mig. Ja, det ska du lära dig. Ja, ska jag försöka komma ihåg såna här fina ord. Ska bara titta i poolen här, men det finns väl inget... Nej, det är bara en massa läskedryck och skit här. Jag vet inte vad det här tillför riktigt. Nej. Oj, nu åt jag något ruttet här. Det är en snygg lore, men det är ingen bra loot. Nej, väldigt dålig loot. Jag vill ha mer saker, olika saker att loota. Ja. Att springa ut. Man kan inte hugga sönder liken. Ah, inte de du bara hittar random, tror jag. Vad dåligt! Det är väl bara de du fimpar själv. Jävla sämst! Ja, det är det. Du, snart släpps ju Dead Island 2. Jaså? Haha, 21 april kommer det. Haha! Haha, du! Så vet jag inte ifall den här videon har kommit då, men det tror jag inte. Så vi spelar in nu. Nej. Nej. Men det tror jag blir fett. Jag hoppas det blir fett i alla fall. Ja. Något som inte är fett är att mitt spel kraschade, tror jag. Det gjorde fett. Det. Ja. Men, det kraschade inte. Jag åkte bara ut i huvudmenyn. Det var konstigt. Ah! Men då, det är bara att komma in, ser du. Ja, jag joinar igen. Jag försökte sätta en fackla i träd, men det fick man inte tydligen. För att det står ju på spelare här att Softies FFS är pålitlig. Ja. Fan vad de ljuger. Men då sparas det inte. Mm, ja just det, du har ju inga... Är det inga solpaneler då? Ja fan, nu är ju basen! Ja! Det var och ju... jag har inga solpaneler eller glödlampor. Nej, jag sa ju det. Men det som tur är har vi satt upp vajrar här, vet du? Japp, jag ska ta den och... gasa fullt tillbaka. Alltså, det här var fan den bästa planen ever. Det går så jävla snabbt nu. Mm. Jag får inte gå in i basen. Jag får inte öppna dörren. Men du är pålitlig, står det ju. Ja, men det tyckte inte spelet. På någon jävla minut så är man ju fan uppe vid basen. Det är asbra. Jag vet inte om jag kan göra någonting. Jag kan öppna inventoriet i alla fall. Det var coolt. Ja, det är coolt. Ja, jag ska gå upp till den andra linan här och se om jag får använda den. Ja. Kan du öppna basen, dörren? Det kunde jag. Jaha. Då bara... Jag som inte fick det. Ja, och får inte åka lina heller, nej. Nej, vi ska se om jag får det. Jag kommer inte in till linan. Nej, just det. Nej, jag får inte åka lina. Då får du starta om spelet då. Får jag göra? Jag tänkte se om man kunde komma upp på taket här och sätta en solpanel på typ tornen. Eller om man ska sätta på sidan kanske. Du måste nog sätta den. Det måste vara på platt eller på lutande tak. På lutande tak också? Okay. Ja, det är men klart. Du har logs här så du kan göra en liten ställning så du kommer upp. Mm. Jag kanske inte kan hämta dem. Jo, det kunde jag. Det fick jag göra. Ja, det fick arbeta du. Fick jag, men ha kul. Nej då. Nej, jag har bestämt att du får inte ha kul. Nej, det går inte. Så där. Ja. Så en till... kan man sätta på sidan här? Nej, det kan man inte göra. Nej, du måste uppe på den. Ja.
Men ska vi sätta dem? Det gick att sätta på taket här alltså. Och sen dra kablar från den. Ja. Då terrar vi den. Du får sätta en solpanel på varje tak. Annars måste du dra då? Logs emellan. För det, du drar kablarna på logs. Okej. Okay. Och sen ska vi sätta ut vart lamporna ska vara. Ja, de sitter i mitten på liggande logs. Ja. Typ som här under till exempel. Det är okej. Okay. Så då kan jag ha det... Inte där, nej. Inte på... Det här är inte liggande, för de har ju satt fast så, ja. Då, så här de... ska du väl få sätta lampor? Det nej, det är... kanske... Får du inte sätta den här? Nej. Hey. Det kommer ingen plupp i alla fall. Här kan jag tänka mig att det inte går för att det är logs under. Så dumt. Här kan jag tänka mig. men här borde det gå. Det borde göra. Om du testar här, får du någon markör här då? För här är det helt tomt. Nej. Nej. Då kanske vi behöver starta om spelet båda två. Ja. Fundera på hur det funkar det bara. Alltså, vad ska de sitta i? De har ju ingen socker i sig. Ja, nej. Du sätter dem på loggen. Och så blir den en socker som dura. Jävla konstigt. Ah, nu fick jag. Hej då! Nej, jag vet inte. Hur ska jag fixa ju det? Ingen att prova med, för mina försvann ju. Ja, du får åka och hämta då, så får vi se. Ja, jag får nog fan hämta ett gäng jag också. Du är ju där på en pisskvart, så det är lugnt. Oh, ja, för fan. Det går fort. Ja, oh, hej-ho-ho. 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 Ska jag ta och öppna dörren, gå ut här och sen ska jag dricka vatten. Det är gott. Men det är ganska trevligt att ha en sån här lina till ett ändå så pass bra lotställe som man kan. Då kan man också fylla på resin varenda gång, för det ligger ju 200 där, tror jag. Precis, resin är alltid nice. Ja, det var nog bara den här gången vi inte fick plocka upp där vi printade. Ja. Kan vi göra en massa jävla enterhakar hela tiden? Ja, för det vi gör av en hel del. Ja. Jag tänker att det kanske vore en bra idé att köra vajrar till varenda jävla punkt egentligen. Ja, alltså... Har vi en dit... De man använder. Så kan vi sätta en dit sen. Den här verkar nästan bara vara rakt fram. Det här kan vi fan göra billigt också. Jaha. Den andra gröna punkten. Den är närmare den vi har nu, men... Den är lite... Alltså, kanske dubbelt så långt i och för sig. Den som är åt andra hållet, menar du? Ja, visst. Ja. Det är matgrottan, tror jag. Det är bra att veta. För det här känns som att det är en bra DDG-bas just nu. Ja, ja man, det är det. Man utgår från den här hubben. Ja, det är ett väldigt bra ställe. Ja. Maybe så. I will do it. Maybe I will... Drar jag en spar här så att jag får behålla grejerna. Ja, för fan. Det glömde jag, men det kan jag göra här i vårt tält. Här i vårt tält! Spör till alla dagar. Så, ifall min också kraschar, vet man aldrig. Nej, nej. Och så sätter man stocken. En. Stocken! Stocken! Ge mig stocken! Ja, det är mysigt. Ja. Får höra klockan 7 på en lördagsmorgon. Ge mig stocken! Ja. Man vaknar av det. Här kanske man kan sätta. Där, ja. Men då måste man... Nej, men det går nog. Vi... Ja, men det här funkar. Nu kör vi. Nu kör vi! Sätt en sån där och sen bara kutar man tillbaka. Hörsbau. Kavau. Pitch waves! Hashbow! Get pitted! Ja, cool. Ah, vad skitcool. Get pitted. Fan, plockade typ 4 lampor. Jag fick 2. Men vad fan? Men måste jag sätta kabeln först? Bah! Ska man inte behöva göra. Jaha, ja, okej. Okay, nu har jag 3 lampor. Coolt. Ah, man var tvungen att sätta kabeln först. Ja, ah, det var därför inte gick jag. Ja. Du säger att det är buggat för att du upptäckte en bugg. Och så är allt, hela spelet buggat sen. Jag gjorde det här igår, jag borde komma ihåg det. Ja, kanske, men det...
Jag har varit med om förr att du glömmer saker dagen efter. Ja, ja jag gör ju det. Men vad dåligt, då kan man alltså bara sätta den runt den plattan som man har uppe. Man kan inte dra en kabel till nästa torn. Jo, om du sätter logs emellan. Okej. Det kan vi i och för sig göra, fast... Det kan vi göra. Ja. Vi kan... Nej, det kan vi inte. Aha. För att de här är inte i samma grid. Okej. Nej, okej. Nej, det är de inte, nej. De sitter inte jämlikt. Nej, hade vi gridat upp dem då hade det funkat, men nu är de olika. Ja, å andra sidan så har vi ju faktiskt ganska bra chans att få mer solpaneler. Ja, väldigt enkelt. Ja. Hugger alltså att vi är säkra när vi stänger dörren. Dörra. Ja, ja precis, så att ingen kan klättra över här. Ja. Gud, vad bra det blir. Nästa gång vi gör en sån här, då röstar jag för att line upp det i en grid. Ja, sure. Som att vi ska göra fler torn. Ja! Expanderar. Ja. DDG-världen expanderar. Då är... Det blir bara större och större. Trycker jag en till panel här uppe då? Ja. Där. Fan, jag hade en till. Nice. Och så drar man kablar under sen. Ja, precis. Där du vill ha lampan. Mm. Den drar du en så blir den connectad till taket där. Jättebra. Och så tar vi en lamp. Där. Ibland när man sätter ut solpanelen har jag märkt så försvinner den inte från inventory så man får en extra. Men den ser inte ut att vara tänd. Du får tända den. Nej, men jag håller på. Jag trycker, håller in E, men den vill inte. Då... Den är tänd. Ja, då får du nog dra en till kabel. Okej. Okay. Vad ser online då? Men om du vänder solpanelen så den ligger åt samma håll som den andra så... Så ska det nog funka. Det verkar vara liksom ena sidan verkar vara output på den där. Kan jag ta C och sen kan jag vända. Nu då? Nej. Men där ligger den alltid. Den ligger nog alltid tvärs över plankorna. Ser du då? Att den ligger inte längs med plankorna. Men det går inte att sätta åt andra hållet. Nej. Precis. Det är för att plankorna är felvända då? Yes. Som jag gör så här då. Gud vad stört. Så jävla det dåligt. Det är min teori i alla fall. Så jävla dåligt. Lyser du nu? Det funkar. Fy fan vad dåligt. Då måste vi vända de där också. De där plankorna här. Ja, nu lyser det. Nice. Kom upp på den här. Satfläsket. Ja, du gjorde så. Ja, då vet vi inte. Men den här var rätt. Nej, det var den inte. Ni. Så, nu är det rätt. Så ja. Och så tar vi nästa solpanel. Så. Nej. Ja. Nej. Vart? Det blev fel. Jag satt åt fel håll kanske. Nu är plankorna åt fel håll. Ja, ja precis. Nu är de åt ett håll. Så! Och så... Där. Solpanel. Där, ja. Kabel. Och så en liten lampa. Och de där är rätt. Och de rätt där på andra sidan. They are, yes. Puff! Och så trycker vi in till. Ja, det här är så jävla bra! Jo, ja men det blir bra. Så. Det var den sista solpanelen jag hade, så det var ju perfekt. Så. Hade du fyra eller fick du någon extra när du höll på? Jag hade fyra. Du hade fyra? Tydligen. Hur lyser det överallt? Ja, och hur lyser det på natten? Det får vi se en annan gång. Ja, typ nästa gång kanske kan vi kika på det. Ja, jag vet inte hur det här lyser. Fast det är jättesmå glödlampor, men alltså... Lyser... Ja, ja. De är nog ganska... Normal storlek. Ja, de är normala, ja. Men de blir inte lysa så jävla mycket. Nej, de lyser inte jättemycket. Men det ser coolt ut. Ja, det gör det. Nu ska jag travelera till nästa punkt på kartan. Och vi ses i nästa punkt på kartan. Kan du... E, tack. Så. Hej då! Hej då!